Tre, två, ett! Det kan ju inte vara bra. Vad händer nu? Du skrattar. Du tyckte det var jätteroligt. Hej och jättevälkomna ska ni vara då till kosläppet. Vi är då här på en bondgård, solen lyser och det är helt enkelt en underbar dag. Jag hoppas att ni har det jättemysigt där hemma, vart ni än befinner er, om det är sängen, soffa, köket. Och jag har det jättemysigt här, för jag står ju med underbara Josefin Kahle. Ja, så vad gör vi ens här då bland massa röda lador och höbalar? Jo, vi är ju så många människor som längtat efter det här kosläppet. Det är ju faktiskt en stor tradition där vi lockar flera tusentals människor runt om i Sverige med kosläpp. Och nu, på grund av situationen som är, så kan man ju inte komma just hit på plats och titta på kosläppet. Men det gör ingenting, för vi är här live och tar kosläppet hem till er. Ja, och det är ingen dum idé att sitta där hemma nu och faktiskt vänta in det här. För det är ju, ja, men det är en stor grej, tycker jag. Och jag är superpeppad. Jag är också så peppad och spänd på det här. Men måste erkänna, jag är nervös. Nej, men vad ska hända? Hur ska det gå till? Jag har aldrig gjort ett kosläpp. Nej, men jag har stenkoll. Du, stenkoll? Du har koll på allt. Allting har du koll på. Stenkoll. Vad packar man ens till ett kosläpp? Hur lång tid tar det? Hur förbereder man sig? När korna är ute och har sprungit ut, vad säger man då? Hurra? Snyggt, släppt korna! Släpper de korna? Första kosläppet av tre. Så exalterad. Vi är på väg. Ja, men vi är snart framme. Är det här vi ska? Gud. Är det? Jag vet inte. I det här programmet ska Hampus och Josefin utmana varandra i olika tävlingar och lära sig mer om bondelivet för att se vem som blir årets kosläppsassistent. Vinnaren får i slutet på varje avsnitt vara den som hjälper bonden att släppa ut korna i hagen. I dagens avsnitt får vi hälsa på hos bönderna Göran och Susanne. Och här står jag då med självaste bonden själv, Göran. Hej! Hur är läget en sån här dag? Jo, det är bara bra. Ja. Och välkomna hit. Ja, tack så jättemycket för att vi får vara här. Ja. Det är en underbar bondgård du har. Och idag ska vi också tävla. Vi ska tävla om vem som kommer bli kosläppsassistent, ja, du och jag. Men innan det, hur känns det en sån här dag när det är kosläpp? Jo, det känns bra. Det känns roligt. Och man kan säga att det är vår. Det är det som är grejen. Ja, det är ett vårtecken. Det är ett vårtecken kan vi kalla det för. Ja, just det. Men har du haft någon assistent innan? Liksom? Nej, det ska bli lite spännande att se hur det fungerar. Det hoppas jag blir. Ja, verkligen. Ja, det ska bli. Ja. Och det kommer alltså gå till så här nu. Att vi kommer alltså plocka brev här. Och vi har ingen aning om vad det är i breven förutom att det är utmaningar. Men vad det är för utmaningar, det har vi ingen koll på. Det enda vi vet är att vi ska samla poäng här nu. För att kora en vinnare till kosläppsassistent. Så om du känner dig lite redo för att förlora så tar vi första brevet. Första brevet, okej. Då gör vi så här då. Sprätter vi upp där. Tar ut den här så blir det tydligare. För att bli en kosläppsassistent är det mycket ni måste lära er. I burken framför er så har ni lappar. Dra en lapp och få den andra att förstå vilket djur det står på lappen genom läten och gester. Ni har en minut på er var och ni får säga pass max en gång. Flest rätt, den vinner ju helt enkelt. Vill du säga klara, färdiga, gå? Jajamän. Ja. Klara, färdiga, kör! Men det låter inte som ett bra djur. Nej men gud, en delfin. Fisk. Haj. Vad du? En ko. Sälko. Fiskko. Ko. Säl. Sjöko. Nej men. Ko i vattnet. Nej men. Ko, sjö, säl. Pass. Pass. Ta nästa. Vad säl. Tusen? Säl. Säl. Nej men det var en ledsen säl. Nej men gud. Bä. Får. Får. Var det rätt? Ja. Ja, bra. Nästa. Oj men gud. Oj. Nu är det någonting läskigt. Ja. Är det en tjur? Älg? Älg. Men då säger ju ha. Men gud. Oj. Kom igen nu. 50 sekunder kvar. Oj, en oj, en fisk. Fisk, råtta. Nej men gud. Oj, en väldigt läskig typ. Det är någonting du är på Halloween. Orm. Ja, bra. Snyggt. Och där är tiden ute. Vad var det där sista? Nej men det var ju en orm. Ja, det var en orm. Ja, det var ju en orm. Nej men Hampus, din tur. Okej. Klara, färdiga, kör! Okej. Va? En kanin? Ja, precis. Ja, rätt. Vadå? Det var väl självklart. Ja, men liksom, hallå.
ja, nu är det dig själv på dansgolvet. Nej, det är inte. Det är nattklubben. Nej, men... Det är, men jag, vad ska... Jag blir förvirrad. Jag känner mig kräftiga kunder. Men det kan ju inte vara bra. Det är en häst. Pass. Det var en bläckfisk. Det var väl jättetydligt att det var en bläckfisk. Ring, ding, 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 ding. Ring, ding, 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 ding. Ring, ding, ding, ding. What does the... Räv. Räv, säg. Bra. Sista, kom igen nu. Häst. Ja, häst. Kom igen, kom igen, kom igen. Jag ska ta det här. Kom igen, ja. Nej, men gud. Nej, men gud, kvack. Nej, vad säger de? Nej, men... Kuckeliku. Höna. Ja, fast ja. Ja, va? Rätt. Nej, men, bra. Vänta, nu tänker jag. Är det du som vann nu? Nej, jag stoppar tiden. Det är jag som är vinnaren. Poäng till dig. Grattis. Bläckfisk är kanske inte tradition på kosläpp. Men någonting som är tradition på kosläpp, det är ju kanelbullar. Det älskar vi ju alla. Ja. Och särskilt i och med att det passar så himla bra till mjölk faktiskt. Vi har ju våran alla favoritbagare med. Det är ju då Elliot som vi har lärt känna via Instagram. Yes. Och Elliot kommer då föra den här traditionen vidare med att göra lite olika varianter av kanelbullar. Men vi börjar med klassiken. Vart är Elliot? Han är kommit på hemma och mjölkade lite. Oh. Jaha, men ska inte du och jag baka kanelbullar då? Ja. Ja. Men det är du. Men du, vad är det för grejer vi ska ha med när vi bakar nu? Mjölk, mamma, morkrockig. Nej, kanel. Kanel, smör, gäst, ägg. Ja, då kör vi. Ja, men det var ju ganska lagom. En. Två, tre, fem. Men hoppar du inte över fyra? Nu går det en jäsa. Då ska vi ha i alla de här sakerna i skålen. Okej, tre sådana skopor. Och sen allt smör. Ja, och sen kardemumma. Nej, inte Elisha och Dari. Great, wow. Mm. Oh, lovely. Tack underbara Elliot. Så mysigt. Såg riktigt gott. Ja, så gott. Men nu är det ju då så här då att vi är ju spända på att se om jag kan ta ännu mer ledning. Då gör vi så här. Vi sprätter upp den och ser vad nästa tävling går ut på. Harkla mig lite. Ja, det är bra. Nu ska vi se vem som kan äta upp en kanelbulle snabbast. Jaha. Mm. Skoj. Bredvid eran bulle ligger ett stycke rep. Knyt fast händerna bakom ryggen. Snabbast vinner. Lycka till. Okej, okay, gott i alla fall. Ja, gott säger jag inte emot. Ska jag binda det här då? Är du bra på att äta bullar snabbt? Det tror jag faktiskt. Då börjar vi på din signal. Är ni redo? Ja. Ja. Klara, färdiga, kör! Nej, men... Håret är väl... Det går ju. Åh, det är ju... Men nu vill man... Jag behöver mjölk. Men gud! Jag har varit med... Nu! Det där vann jag. Josefin får då ett poäng. Så du får ett poäng till Josefin där. Nu ska jag försöka presentera nästa grej här med lite bullar i munnen. Och för att bli kosläppsmästare, dels måste man ju kunna göra sånt här. Men man måste ju också kunna gården. Gå runt här och känna till gården. Och det är faktiskt precis vad vi fick göra med Göran igår. Vad har du där i? Där har vi korn och ärtor. Kor och ärtor? Nej, korn. Korn. Ja, okej. Okay. Hur många kossor är det här då? Nej, det är någon 150. Nu är de ju lite så, för de tycker om musik. Oj, vad stort! Lyssnar de på musik? Men när jag då närmar mig en ko, vad ska jag tänka på? Man ska vara lugn och försiktigt bara gå
liksom... Om jag är stressad, känner den av det? Ja. Vad bra djur. Den får oss att lugna ner lite. Ja. Ja. Kolum. Nej, nu får du ge dig. Man gör någonting för att så här, få kontakt med en ko, liksom. Ja, man ska... Nej, man... Ni kan ju inte göra det, för ni känner ju inte korna. Men jag kan ju liksom ropa på korna. Och då... Hur ropar du då? Så. Men nu är vi ju inomhus i och med att det bara är vinter. Och snart ska vi släppa ut dem utomhus. Ja. Och vart trivs de bäst? Ute eller inne? Eller hur funkar det? De trivs precis lika bra ute och inne. Ja. Det är just att när de kommer ut här nu då, när det blir sommar, solen lyser upp och sen blir ystra. De tycker de blir jätteskönt att komma ut. Och sen efter ett tag sen blir de lite, ja det är jobbigt. För här inne så har de sina madrasser, de ligger sig i sina sängar. De har, vänder sig om och kan dricka lite vatten och de kan äta. Det var någon som slickade mig i nacken. Det är bara att de slappnar av. Som nu då när det, som alla pratar om nu när man ska släppa ut korna. Det är fantastiskt roligt att göra detta. Och här kommer korna att komma ut. Och där till och med korna har blivit tjuvöppnat dörren här. De kikar nog tror jag faktiskt. De är nog ut här. Men jag brukar ofta säga också det att det är fantastiskt roligt att ta in korna. För då kommer man dem nära igen under hela vintern. Och det roligaste med det här jobbet också det är att man jobbar med sin familj. Och sen även sin fru. Ibland kan det vara lite så. Kul. Det bästa var ju att jag fick ett litet slick i nacken där. Ja, men det är kärlek. Vad betyder det? Det är kärlek. Nej, nyfikenhet. Nyfikenhet? Ja. Jag vet att ni sitter där hemma och väntar. Dels på kosläppet, men också få veta vem som blir kosläppsassistenten. Ja, det är ju lika. Så att det här är väldigt spännande. Då ska vi se om jag får upp den. Här. Och så kör vi. Framför er så har ni ordvitsar. Läs dem för varandra och få den att skratta. Okej. Okay. Är du med? Jag är med. Hur skyddar sig bönder mot solen? Med solskyddstraktor. Nej, så dåligt. Nej. Nej. Okej, hur vet man att en tupp är dum? Ja, den är... Den har lågt IQ. Kul ändå. Men ärligt, jag är irriterad på mig själv att jag skrattar åt det. Vilket djur gillar mjölk mer än alla andra? Koalan. Du är asbra! Du, jag ger dig den. Okej. Okay. Ja. Min sista här då. Är det några mjölkbönder som är vakna? Nej, vi har gått och laktos. Seriöst, jag vill verkligen vinna det här. Jag har skrattat på allt. Det är faktiskt så att jag tror att jag har vunnit. För du skrattade mest. Så det blir poäng till mig. Det var kul, men det är tråkigt. Det är alltså Hampus som vunnit det här. Och tyvärr, men ändå kul, blir dagens kosläppsassistent. Grattis Hampus. Tack så mycket. Ja. Min applåder också väntar Vad tycker vi om det, Göran? Känns det bra verkligen? Det känns riktigt bra. Det känns tryggt med mig. Vad bra. Tack så jättemycket. För det är bara några få minuter kvar nu tills kosläppet börjar. Så att jag tänker, Göran, du tar täten. Men då är det så att vi ska ju då faktiskt tvätta händerna först. Ja, det måste vi göra. För både kor och för er del. Ja, just det. Men det är ju inte dumt. Då kommer vi öppna dörrarna här. Och så kommer vi ropa lite på kossorna. Hur ropar vi? Vi ropar, kom. Jag står här och hejar. Det är lite, en studentutspring över det här. Ja, nästan som den röda mattan. Då kör vi. Åh gud, hur gör vi nu då? Nu sätter vi fast den dörren här. Oj vad det romas. De är ju jättespända. Alltså det här är så häftigt. Kom. 3, 2, 1. Han är så söta. Hej. Nu är det lite kostoppning här. De kanske undrar vad det är för liksom. Nej men gud vad de springer. Hur många är det? Det är 150 stycken. Nej men alltså, gud, 150 stycken. Men du kan få räkna dem. Jag kan räkna, vänta då. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det här är... Kom igen då. Oj, den var snabb. Vilken alltså, underbar grej. Men hur är ditt första kosläpp? Nej men det är underbart. Men det är ju som en västernfilm. Ja. De springer iväg i dimman. Jag älskar det här. Har vi några kvar? Ja, här är många kvar. Kämpa på. God dag. Du är lite efter här, men det är helt okej. Alla är välkomna. Titta tack Hampus, tack Göran. Och tack till er som har tittat. Vi ses nästa lördag och häng kvar nu så kan ni följa med kossorna i en hel timme.